Ja men hallå då, nu är tillbaka med lite mer Rocket League och äntligen fick jag joina en match som inte ens har börjat än. Vi väntar på en spelare till som kommer in nu. Grymt! Jag satte på min Rocket-antenna för jag ska få min kraft. Det var det som var tanken. Nu jäklar. Jag såg inte ens honom, han var fan osynlig. I alla fall, jag hoppas den här raketantennan kommer liksom göra någonting åt mig. Så att jag får sig mer kraft och bara, nu kan jag flyga som en galning. Och jag hoppas vi får en bättre start så här, det är lugnt. Det här är en av mina favoritbanor också i det här spelet, så det här kommer bli nice. Det kommer bli nice, jag kommer ha all kraft jag behöver, min coola antenn, den här asgrymma banan och den här träffen kommer jag få. Och den var skitdålig, men det är lugnt. Åh, flyg på, flyg på. Yes, all kraft jag behöver. Yes, jag fucking visste det. Alltså, när man gör ett mål i det här spelet, det känns bara för bra. Äntligen fick jag, kolla här, bara flyger in som fucking Zlatan av Rocket League och sätter den. Åh, det är så grymt. Det är så grymt. Tack så mycket raket för all kraft du ger mig. Det är super nice alltså. Okej, okay, så 1-0 redan. Det är grym start. Det har bara gått en halv minut. Och vi är på GV och har ett hyfsat lag med, vilket är fett skönt. Okej, okay, jag ska vara beredd lite i mitten också ifall de får till en världens träff här. Det är en snubbe i deras lag som inte ens spelar. Vi har ju övertaget nu. Det är lugnt, låt den gå. Nej, varför hoppar jag där? Först gör jag någonting bra, så gör jag världens misstag. Det är lugnt. Låt den studsa först. Ta den på... Okej, fuck. Okej, en lämnade. Nu är de bara två. Det här kommer bli ännu bättre. Fuck! Jobba hemåt. De har sin chans, De får inte få en chans. Yes! Jag tryckte bort den. Kom igen, tryck till den igen. Det är lugnt. Jag pressar på. Let's go. Det här kommer bli ett bra skott. Kom igen, gå in. Fuck, det var så jävla nära. Det är lugnt, jag måste ha boosten bara. Jag måste samla boosts. Fort som satan. Okej, jag är målvakt, det är lugnt. Nice, jag sabbar deras läge i alla fall. När man inte kan trycka till bollen så är det i alla fall bra att trycka till dem. Då sabbar man ju någonting i alla fall. Ja, bara inte han trycker på där. De gjorde nästan självmål. De måste vara försiktigare. Men, det är bra ifall de är misstag. Det är bara bra för oss. Shit, den här går. Nej, jag missar den. Fuck. Alltid så här klantiga misstag. Jag vill bara få till den här riktiga guld. Nej. Nice. Den har vi teammates. Jobba på. Så fort det går. Kom igen. Och nu ska vi se om vi kan få en sidoträ. Det kan jag inte få. Fuck. Teammate, hemåt, jag har ingen boost. Nej, de kommer få mål. Nej, det kommer de inte, för de suger. Fy fan vad dålig du är. Alltså det där var pinsamt att de inte satte den. Ja. 2 minuter kvar, 1-0 ledning. Kunde ha varit bättre. Det kunde ha varit mycket bättre, vi kunde ha haft 3 mål om vi inte hade fuckat upp så mycket. Dock så är det min, där är min. Nej, vilken snea. Okej, så, yes, bra. Varför jag sitter och babblar skit så gör de mål. Titta här, 1-1 nu. Det är lugnt, det kan gå till övertid. Eller också gör vi mål igen, vilket är tveksamt. Och vi kan inte sätta ett enda skott om den anledning. Men jag vill. Ni måste tro. Vad händer med raketantennen? Fuck. Jag måste tro på mig själv och min antenn. Jag lägger alltid lite på min antenn. Jag ångrar mig, jag tror bara på min fucking rocketantenn det enda. Oh nice. Fuck vad nära det var. Det är lugnt, vi behöver inte stressa utöver den. Ingen stress. Väldigt chill och pill, kom igen. Nice, vi kan inte träffa någonting. Då kommer de få en bra träff, såklart. Bort med dig, värdelösa teammate. Han missar. Nej, den går fucking rakt in. Jag tror han skulle missa den. Okej. Det här kunde gå bättre om man säger så. Vi hade ledningen under typ hela matchen. Under hela matchen hade vi stor ledning och nu bara nej. Nu ska vi fucka upp allting och inte vinna. Ja, så länge jag kan få first touch i början. Kom igen, ställa first touch, ge mig den. Fuck. Vi behöver någon som står i mål hela tiden, bara för säkerhetens skull. Den trycker vi bort. Shit. Jobba på mitten. Nej. Kom igen, ställa bort. Fan. Grymt. Kom igen. Nu jäklar, nu är det fan comeback time.
Nu är det comeback. 40 sekunder, teammates. Vi gör allt vi kan för att vinna nu. Allt. Kämpa på. Kom igen. Tro på er själva. Tro på era antenner. Tro på att det är 30 sekunder kvar. För det är det. Fan också. Kom igen. Kör på. Kom igen. Nu jäklar, nu jäklar. Fuck. Jag kan inte få en enda bra träff. Yes. Nu har vi chansen. Snälla gå in, snälla gå in. Jag ber till Rocket League-gudarna. Hjälp mig. Jag behöver all hjälp jag kan få. 10 sekunder kvar. Jag tror vi ska tro på att ge upp nu. Det är mycket bättre. Tro på att ge upp. Jag räddar den där i alla fall. Så är det lite pop. Åh nej. Åh nej, det är över. Det är över. Låt den inte runda marken. Ah, fuck. Vad ska man säga? Jag fick en räddning, två skott och ett mål. Jag menar, det är väl nice. Det är bättre än inget. Jag önskar dock vi hade vunnit. Det känns som att antennen svek mig enormt. Men vad ska man göra? Det här spelet, alltså antingen möter man fett bra personer och så har man massor med otur. Det är alltid någonting. Det är bra på det sättet, för det finns många ursäkter som man kan skylla på när man förlorar. Så det är fett bra. I alla fall, jag hoppas det gillar lite mer Rocket League. Det gjorde jag i alla fall. Så ni får ha det så jättebra, så hörs vi imorgon igen som vanligt. Så hej då, hej då.